laddar Kopparbergs Göteborg för guld. För inför den rafflande avslutningen av damallsvenskan så kan hela tre lag ta hem det där SM-guldet. Och skulle det bli guldfest här i Göteborg, som dessutom möter Rosengård, en av de andra guldkandidaterna, ja, då kanske vi får se en repris av den här. Olivia, du har ju många kompisar i Rosengård, Karin Seger bland annat, känner du väl, och flera av spelarna som du har också har spelat ihop med Eskilstuna. Hur bra kompisarna är ni imorgon? Ja, nej, så försöker vi ju lägga åt sidan både innan och under matchen, och förmodligen är vi nog inte så jättegoda vänner efter matchen heller. Men förhoppningsvis så kan vi behålla vår vänskap. När Sverige, alltså svenska damlandslaget, gjorde succé och tog sig till VM så hade du en snygg målgest inom omklädningsrummet, berätta, Sälen. Ja, jag försökte härma Anja Persson där och drog en Sälen på det kladdiga golvet. Så det hade man ju gärna velat göra igen. Jag förstår det, det funkar lika bra som på snö, eller? Ja, om inte bättre. Så det gör jag gärna igen. Och då ska det vara till tonen av Carola förstås, som vi också hört här idag under deras laguppladdning. Precis, och så gärna en SM-buckla någonstans i omklädningsrummet.